allihop och välkomna till intervjuprogrammet 100%. Och vi hoppas att dagens gäst har kommit hit i en folkabuss med folköl så att vi kan fråga oss om han är så folklig som det påstås. Mina damer och herrar, kan vi få en stor applåd för Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson! Den här musiken som vi lyssnade på nu, det ska jag vilja etablera också för er som är här. Det är alltså inte jag som har valt den här baktaktsstinna låten. Det är alltså ett band som heter Jodla Missiv, som har varit mycket trevliga att ha att göra med. De har låtit oss använda den här musiken. De som, ja, det är ju du som valde ut den. Och det är en låt som heter, vad heter den? Kolvastång tror jag den heter. Inte ens. Inte ens en kolvastång. En kolvastång. Och jag ska genast bekräfta. Jag kan ingenting om motorer, så fråga mig inte vad en kolvastång är för någonting. För det, ah, vad härligt, då är vi på samma nivå. För jag tänkte just säga att det var alltså, det är en sån här kolv som är... Det skulle ju kunna vara något sånt. Jag trodde att det var någon som ville ha en korv. Att det var slang. Någon slags lantordsslang för att vilja ha en korv. Men vi ska ju prata om folklighet idag. Det är 100% folklighet som är vårt övergripande tema. Är det här folklig musik? Jag tycker det. Det är något av det mest folkliga jag känner till. Varför? Vad är det? Nej, men det kommer ju liksom det djupa någonstans. Den skånska myllan, den nordskånska myllan dessutom. Trakterna kring Hässleholm. Skogarna där mellan Skåne och Småland. Och... Där även jag faktiskt är uppväxt. Ja. Mina farföräldrar är från Bjärnum. Ja, det är ungefär därifrån halva min släkt åtminstone också är. Men varför valde du just den här låten av alla möjliga? Jag tycker det här är något av det mest folkliga utifrån mitt perspektiv. Jag var på Sweden Rock förra året som jag alltid är. Då spelade Jodla Massiv där. Lite oväntat faktiskt. Men det var ju den mest bejublade konserten och slog ju rekord på den här ganska lilla scenen. Liksom. Och det var ju tiotusentals människor där och alla sjöng med. Och så det gav uttryck för väldigt, väldigt utpräglad folklighet skulle jag säga. En gemenskap. Fast det är liksom folk från hela världen där. De här sjunger på skånska. De flesta svenskar kan inte heller höra. Nej, men ändå otroligt liksom, trevligt tillställning. Du, den här gemenskapen som du är inne på här. Jag tänkte... Gå vidare i det här. Alla har ju skrivit om att du nyligen friade. Du ska gifta dig. Ja. Vilket jag får börja med att gratulera tack så jag, mycket till. Tack, tack, tack. Tack. På Ålandsfärjan. Ja, på Cinderella. Ja, och då, så här, det här är ju blivit någonting som folk snackar om. Ja. Och då undrar jag så här... Ska man förstå ett frieri på Ålandsfärjan som romantikens motsvarighet till Jodla Missiv? Ja, alltså nu var ju det här en 90-talskryssning jag var på. Så det var ju, jag var där och lyssnade på Pandora bland annat var där. Och jag har ju tänkt, ganska länge hade vi varit tillsammans i knappt ett år där, jag och Matilda. Jag har liksom tänkt ganska länge på att nu måste jag göra det här. Och någonstans i den här trånga hytten... Ganska sent på natten var det här, kanske 3:30, 4. Så kände jag att jag kan inte hålla mig längre. Hände det på fyllan? Oh ja. Ja. Det är folkligt, eller? Fyllan och fyllan, men det var väldigt sent på natten i alla fall. Och Matilda har berättat för mig sen att hon hörde att jag satt inne på den här lilla trånga toaletten och mumlade. Och då övade jag alltså vad jag skulle säga. Jag kunde inte hålla mig längre. Liksom. Nej, sen gick jag ut och sen satte jag mig på min sida av hytten. Och sen gjorde jag det. Och hon sov naturligtvis först. Eller halvsov lite grann. Men jo då, det blev bra. Det är roligt att spela ner alkoholen när du sitter och repar på toa och hon har somnat. Men jag menar, följdfrågan på det här. Tänker ni gifta er på Finlandsfärjan? Alltså, ta ett steg upp då? Nej, det kommer vi inte att göra. Vi kommer att gifta oss hemma i Sölvesborg. I traditionella festlokaler. Inte i kyrkan faktiskt. Men jag har haft ett snack med prästen. Och han kommer ta med ett krucifix för säkerhets skull. Så att det liksom, sker enligt konstens alla regler. Ändå. Jag hoppas det blir trevligt. Men apropå... bröllop och andra festligheter, om vi håller oss i det här lite glädjefyllda temat. Du har ju länge blivit
ratad av Nobelkommittén och inte blivit inbjuden till Nobelfesten. Men nu blev du det och då nobbade du Nobelfesten. Vad gjorde du istället? Jag kommer inte ens ihåg. Jag vet bara att jag var väldigt, väldigt upptagen just den dagen. Det var det, ja. Förmodligen så satt jag hemma och klappade katten eller någonting sånt och kollade på. Kanske någon Beck-film eller något sånt där. Jag har börjat gå igenom alla 50 Beck-filmer nu nämligen, jag och damen hemma. Ja, men det är flera av dem som är ganska bra. Jättebra. Det, inte alla, men det är nej, men faktiskt de här gamla från 97 tror jag de håller fortfarande. Du jag håller 90-talstemat blir också som en röd som löper igenom det här samtalet, märker jag nu. Jag tänkte fråga bara vidare på det här liksom med att du nobbar Nobelfesten. Samtidigt är det så här att enligt opinionsundersökningsföretaget Demoskop så är alltså du är den politiker som flest svenskar skulle vilja ta en öl med. Så utifrån det skulle man kunna säga att uttrycker detta folklighetens pilsnerseger över Nobelkommitténs kristallsalonger? Det hoppas jag. Men folklighet är väl, om man gör anspråk på att vara det i någon mening, vilket jag kanske inte gör, men andra tycker kanske att jag ger uttryck för någon slags bonnighet kanske. Ja, vissa skulle uttrycka det som. Och sådär. Men jag dricker betydligt hellre pilsner på någon krog, pub någonstans, än att sitta där i 4-5 timmar och se viktig ut, som jag ska vara ärlig. Så att jag har ju varit ganska glad och sluppit Nobelfesten i alla år. Och sen var det rätt skönt att kunna nobba. Dels för att det var gött att göra det. Liksom. Men det är en hämnd lite grann. Ja, lite, men sen är det, jag vill inte gå dit. Man vill inte bli under armbågen oavsett vad det är. Nej, men sen verkar det i alla fall skittråkigt också. Så det är absolut inget för mig. Jag kommer aldrig gå på Nobelfesten någonsin. Ja, men det kanske klockar in med min nästa fråga då. För att en annan snackis som har varit runt dig den senaste tiden, det är det här skuppet om att du äter ingenting som kommer ifrån havet. Och därför ska man hata homosexuella och allt möjligt. Så här, ja, men vänta. Fullständigt bizarr. Kan vi få ut den här bilden på bögfisken? För det här är då Aftonbladets Caroline Ringsrud Ferrada Nulli som kommenterar att du inte gillar fisk. Med att i princip säga att det här är då ett förtäckt uttryck för både homofobi och rasism. Och hon gör liksom, som jag tolkar det här, en tämligen liksom så här, kanske lite tongue in cheek, men en slags jungiansk tolkning där då havet representerar det okända, djupet, främligen, den andra, kvinnligheten, och att då ta spjärn mot det innebär det förtäckt både homofobi, att inte äta räkor. Jag känner att resonemanget, analysen, känns inte så folklig. Nej, det är fullständigt bisarrt, men det är ju flera sen som har liksom fortsatt spinna den här grejen. Jag fattar ingenting. Jag gillar helt enkelt inte saker som har levt i vatten. En följdfråga här, liksom, för det här är ju på riktigt. Alltså, det vet jag, för att jag har pratat med folk som känner det, att det är typ skitjobbigt att gå ut med dig, för att det är det lax. Liksom, så, vad ska jag äta då? Men du har alltså, om vi talar om folklighet nu, är det ju inte fiskpinnar till exempel. Har du aldrig... Jo, men det, alltså, jag tycker inte om det. Men så fiskpinnar smakar ju mest panering, om man ska vara ärlig. Det är inte min favoriträtt. Kalles kaviar har jag också ätit i min barndom. Liksom, fast det har... Ja, fiskbullar. Nej. Fiskbullar är för att hur mycket fisk det innehåller. Det är vidrigt. Alltså. Men jag har en spaning som jag tänkte pröva att se vad du tycker om. Att det här handlar inte som liksom, Ferrada Nulli då vill göra det till som en fobi. Utan att man kanske istället vill uppskatta det enkla. Att inte vilja krångla till det med Nobelmat eller liksom pocherade liksom ostron. Laxfötter. Ja, utan att välja en pizza framför tvn istället för liksom en komplicerad Michelin-krogsrätt. Håller du med om det? Mm, absolut. Att välja enkelheten. Ja, enkelt är det man faktiskt på riktigt liksom, är uppväxt med och på riktigt tycker om. Det behöver inte vara så skitmöjligt. Och stå för det då. Ja. Nu får vi upp nästa bild här då på chipsskålen.
För att vi fortsätter på den där, jag tar inte ansvar för den. Tar du avstånd? Ja, men det är nästan. Så jag tycker det ser vidrigt ut. Alltså. Men det där är ju vår kommunikationschef som har gjort det där till någon. Men till som någon ett besked till svenska folket som tittar nu. Tar du avstånd? Jag tar å det bestämdaste avstånd från den här. Det är inte ens en chipsskål, utan det är ju det är allt i den. Liksom. Nej, det ser inte gott ut. Ja, alltså etablerad snackspraxis. Däremot, det är ofta faktiskt så att man delar upp de olika kärl, de olika smakerna. För att här har ni öst... Det är rosévin i glasen för övrigt, kan jag avslöja. Alltså, min spontana observation här. Här har ni ju inte komplicerat det. Utan bara öst ner allting i ett gigantiskt, enda stort... Det ser ut som sedimentlager, ja, det är, av olika typer av snacks. Ja. Men jag har en observation på det här igen som jag då vill testa. Och det här, nu har du ju tagit avstånd, ja, jag har ju det, från den här snackskränkningen. Kan det vara så att den här chipsskålen representerar en mer manlig typ av folklighet som bara är att, grabbar, vi bara kör. Vi häller upp alla chipsen. Hade det här varit ett gäng kvinnor så hade de ställt fram några olika skålar med olika snacks. Mm. Det är nog 100% så. Det har du rätt i. Och det här är ju lite intressant, tycker jag. Om vi tänker då skillnaden på killar och tjejer och deras approach till folklighet och estetik. Så jag tänkte att vi skulle titta på några exempel på det. Mm. Och Sverigedemokraterna har, det är fler killar än tjejer som röstar på SD. Ja, det är det. Samtidigt som det är ju väldigt många kvinnor också som gör det. Det är många tjejer många också. Många fler än som röstar på Vänsterpartiet till exempel och Miljöpartiet tillsammans, tror jag dessutom. Så att det är 100 000-tals kvinnor röstar på SD. Ja, det är viktigt att få med det. Det ska vara med, men om man tänker en breddning så här, så tyckte vi det var kul. Vi tittade då på den här estetiken, för ni gjorde en ganska påkostad reklamfilm i, jag tror det var förra valrörelsen, där du står på olika bergstoppar och runt om i Sverige. Och i flera av de här klippen, när vi kollar på dem, så är det, men vissa är liksom så här, kanske mer tillvända tjejer, men flera av dem tycker jag tillvända killar. Så jag tänkte att vi ska rulla ett par av dem och sen så recenserar vi dem tillsammans om det är kille eller tjej estetik. Spännande. Ska vi köra det? Spännande. Kan vi rulla det första av de klippen då? Den jord vi står på idag kallade vikingarna sitt hem. Vi är landet vars bondpojkar gick ut i strid och besegrade dåtidens supermakter. Ja, här har vi alltså vikingar som typ intar en, så här, ja, någons hem och karoliner. Vad säger du? Kill tjej? Ja, man får väl inte prata i sådana termer idag. Du tänker, nu könar vi. Fast jag är ju inte den som bryr mig så mycket om sånt. Så nej, det här känns väl väldigt typiskt manligt, måste jag säga, med Karolina-uniformer. Ja, den här är maskulint kodad. Hyfsat. Ja. Okej, då har vi nästa då. Vi är Näckens bäck och Älvornas ängar. Ja, fast det där, jag tycker det är lite svårare här. Nu ska jag avslöja en sak till. Det är alltså vår kommunikationschef Joakim Wallerstein som själv spelar Näcken här. Nej! Han kommer att hata mig för att jag avslöjar detta nu, men det är han som sitter där och spelar fiol. Nej, men det här... man skulle kunna tänka sig att det här är lite mer kvinnligt kodat. Kanske, ja, då. Yes, den är typ både och. It goes both ways. Ja. Men vi tar en till då. Vi är folket som trär smultron på strån. Där tänker jag att det är tjejer. Man tänker så här, små... Fast jag tilltalas själv av det där smultron på strån. Det är något av det svenskaste som finns. Liksom. Ja, men då ser vi, den här hamnar också i mitten. Men det ni missade här var ju när jag tog en snus precis innan. Så att det hänger ihop. Ja, vi kör en till. Det är byggt från djupa, mörka gruvor. Byggt av fattig jord i karga, kalla och blåsiga landskap. Gruvestetiken. Ja, den känns lite manligt kodad. Killig. En till. Genom sorg och lycka. Genom svåra tider. Babysar hästar. Ja, det är lite mindre manligt. Jag ska säga att det här är... Alltså, fast ja, det är väl... Jag, förutom att jag är rädd för fisk så är jag också lite rädd för hästar. Så att jag rider helst inte. Nej, jag är lite benskör. Jag ska absolut inte ha hästryggen heller. Vi tar ett till. Sverige är byggt av slit, krut och sot. Av stål, svett och brutna ryggar. Alltså, det här är så manligt så att det nästan blir så YMCA. Det blir alltså nästan parodi. Ja. Jo, det är sant. Kan vi få, jag tror det är sista vi har här nu. Enkelt komma varandra nära.
Den där är ju, det är ju ett sånt easter egg som du har hittat här ändå. Jaha, på vilket sätt? För vi reagerar ju på den här, att det här kanske är det mest maskulina estetiken du kan hitta. Det är det ju. Boomshot. Det är det ju, men att man ändå fick igenom det här från den som har som klippt ihop den här filmen. Det har att göra med att dragkedjan är ju alltså en svensk uppfinning som man då pratar om här. Och så kunde man illustrera det på olika sätt, och det här var den klippbild som då användes. Men du, nu hörde jag, hoppa på ett ord här, fick igenom. Vem är liksom censurmyndigheten inom... Ja, men ytterst är det nog jag som är censurmyndigheten, tror jag, i sådana här sammanhang. Och jag hade lite så här svårt för att förstå varför man... Så det var du personligen som godkände... Ja, men jag tyckte ändå att han hade goda argument för att ha med det här. Faktiskt. Tror du, eller finns det någon strategi inom partiet att liksom närma sig fler kvinnor genom att utveckla mer kvinnlig folklighet? Ja, fast det där, man kan inte utveckla folklighet på ett papper. Utan antingen så har man det eller så har man det inte. Alltså vårt parti, jag hävdar att vi är ändå... Jag tycker och tror att vi upplevs som ett folkligt parti. Därför att det är byggt av människor som inte i första hand har gått in i politiken för politikens skull. Utan man har gjort det därför att man har sett att saker och ting är fel i samhället. Och så har man liksom engagerat sig ideellt oftast. Och det där är ju liksom utgångspunkten för hela vårt parti. Och då blir det ju också någonstans äkta. Det har inte varit en karriärväg. Idag kan det vara en karriärväg att börja jobba som tjänsteman på vårt riksdagskansli till exempel. Det är många som sedan har gått vidare till andra liksom, tyngre jobb och så. Så var det ju inte när vi engagerade oss, jag och liksom, kärnan i partiet. Utan då var det ju en uppoffring i väldigt hög grad. Men jag tror du är inne på ett viktigt och sant spår där, att man inte kan fejka folklighet. Nej, det tror jag inte. Det förekommer ju titt och tätt att politiker försöker göra det. Det var någon som skulle göra något med pinnar till exempel, hörde jag. Sådär. Det, så. Vi kan lägga ut den bilden. Eller någon som skulle prata potatis i någon gräsäng någonstans. Ja, ja. Alltså i förra veckan så hade vi ju Jan Emanuel och Sara Skyttedal här som pratade om folklistan. Och sen åkte de helikopter. Och sen så drog de iväg helikopter efteråt. Men jag tänker så här på deras estetik som manligt och kvinnligt. Hur de ser ut, så är de ju inte så att de lever typiskt liksom vanliga liv. Men här är en spaning. Jag vill gärna höra vad du tycker om det här. De går ändå hem som folkliga därför att de väljer saker som vanligt folk också hade valt om de hade tjänat lite mer pengar. Många killar kanske säger så här, jag normalt är väldigt förmögen, men jag har också köpt en sån fräck bil som han gjorde om jag hade fått lite stålar. Mm. Och man fattar Sara Skyttedal på samma sätt. Hade jag haft mer pengar hade jag också velat ha en sån knallröd Gucci. Jag har svårt att relatera till just Sara eftersom jag då är man och vet inte om hon upplevs som folklig eller inte. Jag är inte så säker på det. Mm. Men att Jan Emanuel upplevs som väldigt folklig, det tror jag, i breda lager. Ja, och fast han är kanske inte är. Ja, det. Jag tar inte ställning i frågan. Däremot så den här pratet om folk, nu har vi liksom ställt upp spelpjäserna på det här samtalsbordet. Och du och jag har ju diskuterat det här folklighet en gång tidigare. Mm. Jag fick åka hem till dig och grilla korv i förra valrörelsen. Så jag tänkte att vi kan ta och titta på det. Oh! Om jag skulle sabrera så får du öppna en ölflaska med snusdosor. Ah, roligt. Håller du min korv? Jag håller din korv. Men har jag rätt teknik? Ja. Oh! Helt fantastiskt. Det gick till sist. Alltså jag är helt sargad nu. Jag tänkte byta upp till lite oömmare kläder. Gör det. Någonting som jag har tänkt. Det ska vara folkligt. Foppatofflor. Mm. Cargo. Ja, definitivt. Shorts. Ja. Bara tisha och sen så en ledig färgglad hoodie tänkte jag. Ja. Helt. Så jag får godkänt på det här? Jag får 100% godkänt. Okej. Okay. Kul. Ja, där fick jag 100% godkänt av Jimmy Åkesson i min imiterade folklighet. Och nu sitter vi här i 100% med två nya gäster. Åsa Linderborg, du är kulturskribent, författare, har varit över 10 år kulturchef på Aftonbladet. Patrik Kronqvist, du är politisk chefredaktör på Expressen. Välkomna till 100% båda två. Tack. Jag tänkte börja med dig. Åsa,
har ju lyssnat på samtalet som jag och Jimmy har haft nu där vi har försökt diskutera begreppet folklighet. Vad tycker du folklighet är och vad tycker du om vad Jimmy har uttryckt om folklighet hittills? Jag tycker begreppet är ganska svårt men också rätt viktigt. Men det är ju svårt överhuvudtaget för en politiker, tror jag, att bli folklig på ett sätt som, vad ska jag säga, övertygar om man inte också samtidigt har en politik som gynnar folkflertalet, alltså majoriteten av alla svenskar. För det är en sak att liksom säga att jag älskar falukorv och ugn eller något sånt där. Men sen så måste man också ha en politik där man faktiskt kan visa att röstar du på mig så kommer du att få det bättre. Och det är jag inte säker på att det här tidiga samarbetet kommer att ge ett sånt facit för Sverigedemokraterna. Det tror jag inte. Jag älskar ju den här Finlands historien med Finlandsfärjan. Jag tycker det är romantiskt. Alltså, kanske inte så där på fyllan och sådär, men det är en miljö som jag själv känner mig hemma i. Jag har åkt mycket Finlandsfärja. Jag tänker att alltså, den kulturvänster som jag ju tyvärr representerar kan ju ibland ge väldigt starkt uttryck för klass- och folkförakt. Och det du säger tyvärr på grund av... Ja, men alltså det finns ju ett förakt mot folk som åker Finlandsfärja till exempel. Och det känner jag ju väldigt starkt. Jag reagerar väldigt starkt själv när jag tar del av den typen av folk- och klassförakt. Varifrån kommer det? Nej, men jag tror att problemet som vänstern har är ju att det är så många som kommer från medelklassen och som är akademiker och som är teoretiskt skolade och som har ett annat fokus, tror jag, än därifrån jag kommer i alla fall. Det etablerades ganska liksom på 90-talet då, så den här idén om att arbetarklassen består av en konservativ vit man som är dum och dålig och så. Och det har varit ett av vänsterns stora problem, tror jag, att man har liksom förknippas med det narrativ. Är det den mannen som SD har lockat till sig? Ja, tyvärr så alltså, det går inte att förneka det. Så ser ju siffrorna ut. Sen tror ju jag då, jag är övertygad om att man förlorar på Sverigedemokraternas politik om man tillhör eller kollektivet, men det är en annan diskussion. Jag säger det bara för att du måste. Nej, men det är nej, det är för att jag tänker så. Men vi ska släppa in Patrik här i frågan också. Du är ju politisk chefredaktör på Expressen. Och kvällstidningar är ju i sig på något sätt folkliga, mer kommersiella och har kanske lite högre tonläge än morgontidningarna. Hur ser du i din yrkesroll på Sverigedemokraternas folklighet, estetik? Är den mer approachable? Ja, men den var ganska framgångsrik, tror jag. Sen tror jag kanske att man överdriver lite effekten av det där. Och jag tror, som du är inne på, Jimmy, att det är svårt att fejka det där. Sen när Mattias Karlsson håller på med sina folkgillen och vad han gör, så är väl det kanske det minst folkliga man kan hålla på med nu för tiden. Så att, jag är inte säker på att det där spelar så stor roll. Jag vet inte om man behöver vara folklig heller för att vara framgångsrik, men man behöver vara uppskattad liksom, av folket. Och jag tänker att det är intressant att en sån som Carl Bildt med tiden blev väldigt folkkär. Han var ju allt annat än folklig. Så att jag tror att det handlar om att vara genuin i det man gör. Och det spelar nog också roll, tror jag, vilken position man har, vilket parti man företräder. För jag tycker nog att Liberalernas Johan Persson är kanske den partiledare som söker folkligheten allra tydligast just nu. Och då företräder han ett parti som traditionellt har fått folk som pensionssparare och använder tandtråd och kanske inte alls liksom är folkliga i den bemärkelsen som vi pratar om nu. Markören att använda tandtråd där tycker jag är klockan. Och Johan Persson kommer faktiskt hit i nästa vecka för att snacka med oss också om... Men jag tror inte jag är överens med dig om att Carl Bildt är folkkär. Är han folkkär? Jag tror att han uppskattar så att han bjäbbar emot mediernas frågor och att han... Jag tror att politiker som har slutat, så att säga, som inte längre har makt över oss, de kan vi känna någon slags nostalgi
kring. Men folkkär skulle jag nog inte säga. Jag tror överhuvudtaget att det är svårt för politiker att bli folkkära. Den enkla anledningen att de har makt över oss. Du har ju det, Jimmy. Och du är ju en levande konflikt. Du ska ju vara det. Och då är det svårt att bli folkkär, tänker jag. Därför att det är inte din uppgift heller. Och i Sverigedemokraternas projekt ingår ju dessutom att tala om vilka som tillhör folket och inte. Vad gör man när man är... Det gör det inte. Det gör det. Nej, okej. Men jag tror att det är svårt, som sagt, för politiker överhuvudtaget. Man måste sluta först innan man kan bli folkkär som politiker. Du är inne på någonting som är jätteintressant här, just med alltså distinktionen mellan folklighet och att vara folkkär som två olika saker. Om vi använder för ett ögonblick Patrik, Carl Bildt, han kanske inte är folkkär, men folkrespekterad. Snarare så, för det du menar, om jag förstår dig rätt, Åsa, det är ju att så länge du kan utöva makt över människor, i princip stifta lagar som kan drabba en själv på ett negativt sätt, så kan du egentligen inte vara folkkär. Men man kan fortfarande vara folklig, och trots att man har det ämbetet. Eller hur ser du på det? Ja, det kanske, jo, det kan man ju. Men jag tror vi har lite olika uppfattningar om Carl Bildt här, faktiskt. Jag tror ganska många minns honom som Sveriges mest misslyckade statsminister på 90-talet. Alltså katastrofpolitik. Som slog väldigt hårt mot vanligt folk. Och så jag drar väl en annan politisk slutsats. Men är inte Göran Persson ett bättre exempel på det här? För han har ju blivit, apropå det här, lite nostalgiskt. Han var så fantastisk, ge oss Göran tillbaka. Men var det någon som tyckte det när han var aktiv? Liksom? Nej, jag är inte så säker på det. Det är alldeles sant. Och han gjorde rätt mycket dåligt också, det är väl det jag. Ja, ja. Men idag är det många som pratar om honom. Såklart då, i jämförelse med efterkommande socialdemokratiska ledare sen, så var han kanske inte så dålig ändå. Då, men... Jag vet inte, men det kanske alltid blir sådär att man tittar tillbaka och tycker alltid att nutiden är så förbenat dålig. Så man saknar alltid de som var tidigare på något det känns sätt. Som Albin och sådana saknar vi. Du far lite grann efter så här, behöver man vara folklig liksom för att bli uppskattad som politiker? Och det är inte jag säker på att man behöver vara. Och den typen av partier som du representerar, Jimmy, om man ser en Carl I. Hagen eller en Gert Wilders eller en Ian Wachtmeister, så är inte det liksom, personer som har varit speciellt folkliga, upplever jag. Så att man behöver kanske vinna respekt bland folket, men man behöver inte kunna öppna ölburkar med snusdoser, tror jag. Per definition. Men du har ju till exempel rekryterat Hanif Bali som är en av dina skribenter. Ja, krönikör. Ja. Är han folklig? Jag menar, han har ju ett väldigt stort följarskara i sociala medier och läses av många. Men det uppfattas också av somliga då som kontroversiell och med högt tonläge och sådär. Hur ser du på det? Om man är folklig i bemärkelsen att... Ja, men rekryterar du efter folklighet liksom? Nej, men jag rekryterar personer som når ut och som skriver intressanta texter och sådär. Sen tror jag, just per definition, personer som har varit politiker är inte speciellt folkliga. Det är inte så folkligt att ägna kvällarna åt att sitta i byggnadsnämnden i Österåkers kommun eller att läsa papper eller så. Det är själva definitionen på antifolklighet nästan, tycker jag. Så att, jag har svårt att recensera honom i det, men att han går hem i och läses och uppskattas, det gör han ju verkligen. Mm. Alltså just byggnadsnämnden är väl ganska folkligt ändå. Manligt kodat folkligt, känner jag. Ja, sant. Säg så här, om jag ställer en fråga till er allihop här. Alltså, ni hörde ju när ni satt här, när Jimmy och jag pratade om att SD attraherar fler män än kvinnor. Har ni någon åsikt om just den estetik som uttrycks då av Sverigedemokraterna i den här reklamfilmen att vi tittar på? Att det här är manligt kodad estetik, om vi börjar med dig också. Men det är gefundenes fressen för en genusvetare eller någonting sånt där. Så det var ju väldigt manligt. Men jag tänkte på de här tunnelbaneaffischerna som Sverigedemokraterna hade i förra valet. Med färgglada blommor. Det var nästan som en sån här Gudrun Sjödén-estetik. Mm. Och tänkte, det här är ju för att ni vill vinna kvinnor. Det var mycket rosa och mycket så här sprakade av livsglädje på ett helt annat sätt. Minns du dem? Nästan batik. Nästan batik var det. Så det måste ju ha varit någon slags medveten grej att ni ska... Medvetet var det, men det var nog mer för att synas. Alltså... Ja.
i största allmänhet. Alltså det, för det märkte jag själv när jag åkte runt i valstugor i hela landet, att man såg ju oss direkt liksom, medan allt annat var ganska anonymt. Mm. Åsa, och den här referensen som du gjorde, det är, alltså, det är en kläddesigner som kvinnor på Söder gillar, eller hur? Inte längre, va? De blev arga på henne. Ja, vi kan prata länge om Gudrun Schyman, men det är kulturtantskläder. Mm. Med mycket färg och tjejigt. Men då, om vi tar en följdfråga till er allihop, alltså, vad är i så fall kvinnlig folklighet? Kan vi ge några exempel på det? Jag har några konstiga exempel här. Kan vi lägga ut, kan vi få en bild på Admira Thunderpussy? Det här är ju drag som man har liksom på olika sätt liksom försökt arbeta mycket med i media nu för tiden. Här har vi en till. Kan vi få Fröken Snusk? Är det här liksom kvinnlig folklighet? För mig är hon ju död då, men Lill-Babs är kvinnlig folklighet när hon sitter i tv och stickar och visar hur man gör och så där. Och berättar om sina bästa recept och berättar om sina skilsmässor och liksom en folklig person är, skulle jag säga, någon som bjuder på sig själv och som ger folk bra stunder, alltså skådespelare, musiker, idrottsstjärnor och som bjussar lite på svårigheter i livet. Liksom då. Och det är här när Jim Åkesson pratar om sin jojo-bantning eller spelmissbruk, som jag själv tyckte var ett journalistiskt övergrepp, så händer det någonting med dig som politiker som man måste bli väldigt ödmjuk inför. Det skulle jag säga är ditt starkaste kort. Det är den typen av liksom, det spruckna i. Eftersom alla människor har det där spruckna i sig. Det skulle jag säga. Så skulle ni säga att erkänna svaghet öppnar dörren för... Livet är svårt helt enkelt. Ja. Men också att man kan bjuda på bra stunder för folkflertalet. Men det finns någon slags kvardröjande också tycker jag i begreppet folklighet. Att vi pratar ofta om landsbygden. Jag kommer själv från en mindre stad. Och att i storstäderna så är liksom inte det riktiga livet som pågår på något sätt. Men det är närmare 4 miljoner människor som bor i storstäderna. Och det är inte bara Södermalm, det är förorter, det är mycket låglönejobb. Så att det är någonting, det är någon slags fördröjning i vad som betraktas som folkligt också. Att det har inte riktigt hängt med urbaniseringen. Begreppet folklighet tror jag. Mm. Vi tänker ofta på landsbygden på något sätt. Jag håller helt med, verkligen. Du tog ju upp Lill-Babs. Ett parallellt exempel, om man tar Carola som har varit kändis i stort sett hela mitt liv. Folkkär eller folklig? Folkkär definitivt måste man ju säga. Men... Ja, det har hon blivit, absolut. Men jag vågar inte tycka något. Är Carola gångbart inom liksom, din mycket märkliga playlist? Ja, men jag lyssnar mycket på schlager i största allmänhet och där har ju Carola en stor plats. Så är det ju. Sen känns hon ändå lite ouppnålig på något sätt. Om man ska ändå vara lite folklig så ska man ju ändå inte kännas som den lite ouppnåliga personen utan någon som känns lite down to earth. Mm. Liksom. Och jag är inte säker på att Carola upplevs så. Däremot är hon säkert folkkär. Det är intrycket som jag gillar henne väldigt mycket. Jag tycker hon är en fascinerande liksom, personlighet. Och hon lever ju absolut inte som vanliga människor gör. Utan existerar i någon nästan sån här klassisk diva-värld på något sätt. Men det finns ett underbart klipp när hon livestreamar när hon åker tunnelbanan för första gången på 25 år. Och behöver hjälp att ta sig igenom spärren. Det är inte jättefolkligt. Men hon kan vara folkkär ändå. Absolut. Men apropå Lill-Babs så måste jag ändå säga att Lasse Berghagen var väl den manliga motsvarigheten. I min värld, den mest folkliga svensken av alla. Verkligen. Det går inte att bli arg på dem, till skillnad mot en politiker. Så kan man inte bli arg på den typen av... Men alla blev arga på just Carola för nästan precis ett år sedan när hon uttalade sig om att hon var orolig över vad som hände med Sverige. Varför tror ni att det skapade så stora, starka reaktioner? Men... Om vi börjar med Patrik som är aktiv politisk. Jag tror att det blir flera storheter som kommer samman i samma fråga. Alla har en åsikt om Carola.
Alla har en åsikt om integrationen och så vidare. Och sen så möts de två i en stor Big Bang. Det tror jag bidrog. Vi såg också det på Expressen att det var ett väldigt stort intresse kring det här. Så att, och det blev väl också ett sätt att visa att, att åsikterna kring den här frågan också har förändrats i Sverige, tror jag. Jag tror att den röda tråden i det här samtalet som vi har fört hittills är ju att det finns en kärna i det här att man inte fejkar folklighet utan det måste vara autentiskt. Men att det kan finnas olika flavörer på det här som ser ut på lite olika sätt. Så att nu vill jag ta steget och introducera då en mer kulturhistorisk flavör i det här samtalet om folklighet. Och därför vill jag nu passa på att tala om kulturkanon genom att påannonsera PJ's kulturkanon. PJ's kulturkanon, PJ's kulturkanon, PJ's kulturkanon. Våran Prost är rund som en ost och lärd som själva den onde, men gemen likväl och en vänlig själ och skäms ej att far hans var bonde. Han lever som vi och dricker sitt kaffe med halva i som vi och ratar icke buteljen. Älskar mat som vi och är lat som vi, men annat är det vid helgen. Så fort han fått prästrocken på, vi andra känna oss ynkligt små, men prosten lika som växer. För då är han prost från topp till tå, och det är en hejdundrande prost ändå, i stort pastorat med annexer. Jag glömmer väl aldrig i all min dag hur vördig han var härom sistens i kappan och kragen, hur världens barn han malde i kvarn och läste för köttet lagen. Och prosten grät och tacka för det han talte om yttersta dagen. Och alla grät och vi ymnigt med, till köttet sved och själen var allt satt i klämma. Och kyrkrådet smög sig med ryggen i kut vid tjänstens slut efter prosten ut till rådet var kallat till stämma. Men det förstås, vi repade oss när prosten klarade strupen till sist och sa välkomna till smörgåsbordet och supen. PJ Anders Linder, det här var en fantastisk uppläsning av en dikt av Gustav Fröding, eller hur? Det stämmer. Den kommer ifrån hans debutsamling med gitarr och dragharmonika som handlar om liksom det upphöjda gitarren och det mycket folkliga som då representeras av dragharmonika. Och varför valde du just den här dikten? Alltså när man talar om folklighet, du bad mig att välja en bok, det var ursprunget. Och sen tänkte jag på litteraturen och vad väcker folklighet för tankar. Och det blir ju allt möjligt. Liksom det kan vara en melankolisk och finstämd folkvisa. Det kan vara en hårdkokt folksaga. Det kan vara ett burleskt folklustspel där folk gömmer brännvin i fågelholken och spränger utedasset i luften och sånt här. Men när folklighet blir bra i litteraturen, det tycker jag blir länge ju folket helt ointressant för författarna. Det ska vara stora hjältar, gärna klassiska, antika. Men så småningom upptäcker man ju, eller de, att det finns historier även hos vanliga människor. Och att de där vanliga människorna kanske inte alltid är så himla vanliga. Och det är, där tycker jag Fröding är en väldigt fin röst kring detta. Det är ju en vacker dikt som också är väldigt rolig. Mm. Och jag tycker att den illustrerar precis så väl det vi har pratat om här ikväll. Just att inte skämmas över bonde på brået. Och sedan ha ett ämbete som plötsligt är väldigt uppblåst. Men ytterst så vill han bara ha en sup. Ja,
Men det är väl sånt här att man kanske inte alltid är folklig jämt. Utan apropå det här om man är folklig eller folkkär. Att människor har ju register. Ibland uppträder, går man in i en roll, i en uppgift. Ibland gör man någonting annat. En till synes enkel människa som gillar att åka till Ullared kan samla på exklusiva frimärken och kunna mer om det än nästan någon annan gör. Och så vidare. Så att säga. Man, folklighet är inte en restlös egenskap, utan man kan vara folklig och ha annat för sig också. Och precis detta register du talar om. Det här blir så bra att jag vill uppgradera dig från den här lilla puffen som du sitter på nu. Ja. Och jag vill inkludera dig i resten av panelen för att det, för jag tror det kan bli ett bra samtal. Så att, kan vi helt enkelt, om ni bara klämmer ihop en liten smula, Anders, som du tar och hoppar upp där borta, så tror jag det blir lysande. Så vad trevligt att ha hela gänget samlade här. Så jag vill plocka upp PJ-dikten som du läste just om det breda registret och få hela ert register. Om vi börjar med dig, Jimmy Åkesson. Om du skulle vilja, låt oss inte göra det pretentiöst nu, utan ta fasta på det vi har försökt vaska fram här idag med att helt enkelt vara autentisk. Man får inte välja barnböcker och Astrid Lindgren går bort. I övrigt, ett boktips från dig som du tycker någon skulle läsa. Jag som tänkte, man vill aldrig vara först i sådana här sammanhang. Det är jättejobbigt. Jag tänkte så att det mest folkliga vi har är trots allt Astrid Lindgren. Och man fick inte välja barnböcker. Då blir det ju svårt alltså. Därför att vi har ju liksom det här gemensamt över generationer med de här berättelserna som ofta är barnberättelser. Men om man tänker sig någon sån här liksom deckare då. Vanlig enkel svensk deckare. Typ. Du går tillbaka till Beck igen. Ja, men typ. Ja, fast Sjöwall Wahlöö känns inte kanske jättefolkligt. Det är ganska dystert om man läser böckerna trots allt. Men lite mer modernt. Ja, men typ Läckberg eller vad det nu kan vara. Det känns väldigt, väldigt folkligt skulle jag säga. Jag själv läser inte så mycket Läckberg för det har mer att göra med att den har varit... Jag skulle ju säga det. Vågar du verkligen ta kritik? Nej, men det har varit... Jag har ju medverkat i någon bok, vet jag. Som väldigt ondskefull och sådär. Så jag känner inte att jag vill bidra till att läsa det där. Men jag kan ändå förstå folkligheten i det liksom. Och har absolut inga problem att läsa den typen av litteratur. Mm. Ja, på något sätt så slår du ju huvudet på spiken, men det är ju, svenskar gillar crime oerhört mycket. Gud, jag är uppe och träffar mina släktingar vad de tittar på crime på tv. Vi flyttar till dig, Åsa. Jag blir lite begränsad om det ska vara litteratur. Jag tycker det är kul med den här kulturkanonen att det kan vara allt möjligt. Ja, men det går låt oss vara breda. Jag skulle nog säga att det mest folkliga jag kommer på så här, det är Hasse och Tage när en spik i foten, den sketchen. Det är två knegare som sitter och pratar, vad ska du göra på semestern och så vidare, åka till Säffle, vad då Säffle. Den är mitt i prick, tänker jag, i folklighet. Den skulle jag nog... Allt av Evert Taube skulle jag ta. Kalle Schewens vals. Det är mina. Ja, det är fint. Mina förslag till kultur. Det uppskattas. Och Patrik, vad säger du? Nu missförstod jag kanske uppgifterna, men jag valde populärmusik från Vittula och Mikael Niemi. Den var väldigt folklig, det var en stor källare när den kom. Bra boker. Ja, för två decennier sedan. Den uppehåller sig också ganska mycket kring vad som är folkligt och vad som är manligt och kvinnligt. Just det. Och gränsdragningarna. Det är manligt att mega med bilen. Det är kvinnligt att städa. Men om man dammsuger bilen då? Vad blir det då? Den kan jag tipsa om. Den kommer alla tycka om. Ja. Finns även som film, va? Stämmer nog. För oss som inte åker när jag skojar. Det blir några folklighetspoäng här, Jimmy. Ja, det gör det. Någonting som är kul att vi kan sitta i den här soffan och plocka upp så många olika, olika exempel. Inte nödvändigtvis hålla med varandra om allting. Utom den här grundläggande liksom, känslan av att oavsett var du står ideologiskt, vilket kön du har eller vad du är, så finns det ett behov av att hitta någonting att höra till. Någonting som är meningsskapande som man kan och dela med åtminstone några andra människor också. Och jag skulle vilja ha det här som utgångspunkt nu när vi har så många kloka människor i studion tillsammans. Till att ta, var är
folkligheten på väg någonstans? Ja, men jag ger ordet till dig, Åsa Linderborg. Jag vet att... Nej, alltså, jag tycker att det är svårt. Men om man tänker så här, på 90-talet då, som vi har pratat så mycket om. Det är ett intressant decennium. Därför på 90-talet så bestämmer sig Socialdemokraterna för att... Eller de fattar inte riktigt att man måste vinna LO-kollektivet för att vinna ett val. De tappar ju den förståelsen. Och idag så går det inte att vinna ett val i något annat land, om man inte har med sig arbetarklassen på ett eller annat sätt. Det har Trump fattat och det liksom fattar man överallt. Det börjar man förstå även här i Sverige, tror jag. Så att, och då kommer ett begrepp som folklighet kommer in här. Men jag kan inte riktigt säga på vilket sätt. Men det har ju blivit ett slagfält, folkligheten. En del i kulturkampen. Ja. Och vart det är på väg, det vet inte jag. Men det är absolut så att arbetarklassens röster har blivit hårdvaluta på ett sätt som de inte var förut. På 90-talet sa man att arbetarklassen inte ens längre fanns. Den är borta. Men det här är... Förlåt, jag måste hugga på det här. För jag trodde att du skulle hoppa på den här frågan om folklighetens framtid direkt. Och säga att ja, men det är ju vi Sverigedemokrater som kommer att... gripa makten nu i nästa val med vår... Liksom. Gripa makten? en reflektion kan väl kanske vara någonstans att den här liksom polariseringen ändå inte har nått sin kulmen än. Mm. Utan att vi som kommer från icke-urbana miljöer, landsbygd eller vad man nu väljer att kalla det... Är ni vinnare i kulturkriget? Ja, men jag tror att vi kommer uppleva oss som ganska offensiva. Vi kommer vara ganska offensiva i det där. Att vi skäms inte för vår bonighet. Vi skäms inte för att vi inte har Nobelfesten som vår främsta, liksom, vårt främsta mål här i livet. Och så. Här har vi ju då... Liksom, det läget som ni har nu är ju på något sätt... Liksom, politikens motsvarighet till ett öppet förhållande. Alltså, ni har stort inflytande över politiken, men samtidigt så slipper ni ha allt det här jobbiga ansvaret att bli utskälld. Liksom alla som sitter på ministerposter begravs ju i kritik, och ni kan ju glida runt och vara så här skönt. Fast det finns de som är ganska bra på att försöka lägga allt ansvar på mig. faktiskt. Och jag tror inte att det är så. I teorin är det ju precis så som du beskriver det. Att vi har egentligen bara ansvar för det som vi faktiskt har ansvar för. Och borde kunna liksom slippa ansvar för allt det andra. Det dumma som de dumma moderaterna och liberalerna hittar på utan vårt liksom godkännande. I verkligheten fungerar det inte så. Jag tror de allra flesta upplever oss som ett regeringsparti trots att vi inte är det. Så det är inte så enkelt. Men om vi ställer frågan till Patrik då, som sitter och tänker på sådana här frågor hela tiden. Hur ser du på möjligheten för om Sverigedemokraterna om Jimmys parti ska ta steget upp in och ha ministerposter i sitt regering nästa gång, tror du att det kommer ställa andra krav? Blir det svårare att ta den här lite sköna folkligheten? Chips skåls SD, får det svårare i en sån situation? Vad säger du? Ja, men jag tror det ställs andra krav på en minister att ställa upp på intervjuer regelbundet. Man säger ju att Romina Pourmokhtari får mycket mer kritik när hon är tyst än under de perioder Jimmy Åkesson är det, exempelvis. Jag tycker det är ett intressant exempel från Finland också. Alexander Stubb, som var väldigt populär som utrikesminister. Han kan många språk, väldigt ofolklig. Men när han blev statsminister var han inte speciellt uppskattad. Och nu när han är president och ska sköta utrikespolitiken, då gillar man honom igen. Så att man kan nog inte överföra det där på... Det beror på vilken roll man har också. Sen får man ju inte spela med för mycket, om man ska vara ärlig. Alltså, om det nu skulle vara så att vi fortsätter att växa, vilket inte alls är uteslutet, då måste man ju någonstans också förvalta det utifrån det förtroende man har sökt. Det vill säga, man kan inte plötsligt ändra sig, utan du måste ju ändå fortsätta vara den som människor röstar på. Så att jag är inte säker på att jag köper det där. Det brukar heta att så, ja, men nu tillhör ni etablissemanget och sådär, och ni låtsas bara vara underdog och... Vi vill inte vara underdog, men vi vill heller inte tillhöra det här liksom vänsterliberala etablissemanget som har förstört landet. Utan vi vill liksom växa oss så pass starka så att det är vi som tar initiativ och som utgångspunkt för ett nytt, mer folkligt, mer rimligt etablissemang snarare än det gamla. PJ, om vi tar dig som representerar finkulturen i det här rummet. Vad är din åsikt? Kan Sverigedemokraterna fortsätta vara folkliga även om de... sitter i regeringen?
alltså, kan det vara Jod LaMessive? Håller Jod LaMessive fortfarande om man aspirerar på statsministerposten? Ja, nu kommer väl inte Jimmie att bli statsminister eftersom du har lovat att aldrig gå på Nobelfesten. Jag tror det blir jobbigt att nobba den om du är statsminister. Så. Det är därför jag inte blir statsminister. Ja. Ja. Men det är klart att bli ett parti stort och ja, samhälls- och ansvarsbärande, då blir det också mindre av upprorsparti och mindre av alternativrörelse. Det tror jag det är oundvikligt att det blir på det sättet. Fast ni utgår ju bara från liksom er egen världsbild och det här. Liksom. Så, kan det inte vara så att folk faktiskt vill ha en annan elit än den man har haft och som faktiskt har förstört landet? Alltså, jag tror det. Alltså, det som ni upplever som salongsfejt och korrekt och fint, det kanske inte är det som väljarna upplever som salongsfejt och korrekt. Men du förfogar inte heller fullt ut över bilden av dig. Utan skulle ni få inflytelserik position så kommer du ju att tolkas på ett annat sätt än vad du har gjort. Fast man måste ju inte acceptera det. Alltså jag menar att det är det som liksom vänsterliberalerna och det här gamla etablissemanget inte har fattat med oss. Att vi är liksom inte här på samma premisser som de som ni. Vi gör inte det här av samma skäl som de gamla partierna eller det gamla etablissemanget. Vi gör det här för att vi på riktigt vill rädda det här landet liksom från det, tror jag från alla, det där. Nej, jag det tror jag alla inte. Politiker tänker tror att de inte ska... Jag tror ingen politiker tänker att jag ska köra landet i botten. Jag ska försöka. Och ändå gör man det liksom, i decennier. Det är ju fantastiskt. Jag går inte med på den där beskrivningen av hur andra politiker är. Jag tror alla har goda avsikter med sitt engagemang. Men du säger ju det gamla etablissemanget. Men om man kommer i en maktställning så blir man ju en del... Det kanske är ett nytt etablissemang. Ja. Men de facto är man ju en del av makten. Ja. Jo, men det är man ju. Men makten är inte... Det måste ju någonstans ändå vara makten. Och i en demokrati folket som avgör vad som är det rimliga. Men Jimmie, alltså, jag tänker inte anpassa mig till er. Liksom. Det kommer jag aldrig göra. Nej, men säg så här. Det är ju ingen som blir statsminister för att de går på Nobelfesten. Nej, men skulle du kunna... Och, det finns nog någon konspirationsteori om det. Det finns en lång tråd om mig på Flashback. Ja. Jag är fullt införstådd med konspirationsteorier. Men säg så här. Skulle du kunna ompröva och säga att om ämbetet statsminister kräver att du går på Nobelfesten och att göra det för att kunna... Nej. Det är en dealbreaker. Ja, men det är ett löfte till väljarna. Jag tillhör inte dem. Jag tänker inte gå dit. Liksom. Jag vill inte. Och de har ju någonstans borgat för det själva genom att agera som de har gjort i över 10 års tid. Det är helt uppenbart att de vill inte ha mig där. Och då ska jag heller inte gå dit. Utan då kan vi ha en annan fest. Ja. Men de kanske slutar just de personerna. Så här, för att det är ju, om man tittar på liksom just kulturkanon, och det är ju en av de finaste och äldsta symbolerna som vi har i Sverige. Vem har bestämt det? Ja, det är tradition. Vem har bestämt att vi har olika traditioner? Om du frågar mig så är det inte så. Alltså, jag tycker inte att Nobelfesten är en av de finaste traditionerna vi har. Utan det är ju någonting annat. Liksom. Jag tycker inte det. Jag tycker det finns mycket trevligare att alltså, gå på dans med Lasse Stefans, tycker jag är mycket trevligare än att gå på Nobelfesten. jag säger inte det för att det liksom förväntas av, men jag tycker det är inte så. Och ser ingen som helst anledning att ändra på det bara för att jag liksom får makt. Men det finns en intressant fråga här, tycker jag. Det är vilka regler måste olika partier förhålla sig till? Och jag tror att det är så att Sverigedemokraterna mäts på en annan standard på många sätt. Sverigedemokraternas väljare är inte lika känsliga för företrädare som har uttryckt sig rasistiskt eller och så. Och det har man sett också i Danmark, att Dansk Folkeparti länge var helt immuna egentligen mot skandaler. Men där blev man avslöjade med en skandal där man roffade åt sig pengar nere i Bryssel. Och då rök förtroendet. Då uppfattade man att där bröt man mot kontraktet med väljarna, så att säga. Så att jag tror att det finns olika regler för olika partier, men det är inte så att man kan göra vad som helst heller, utan att... Man kan inte göra vad som helst. Och det kan vi inte göra i det här programmet heller. Vi måste börja runda av, och för att få lite balans i det här så har vi avslutningsvis ett segment som vi kallar förnuftets röst. Så att nu släpper vi in en utomstående part för att kritiskt granska vad vi har sagt i det här programmet. Släpp fram förnuftets röst.
Jag tror att Storbritannien är ett folkligt uppror. Alltså, det finns en socialistisk vrede ute i folkhemmet. Det är så här det blir, va? Alltså, när socialistiska Sveriges Radio och Sveriges Television får sina kvalitetsproduktioner utmanade av kapitalistiska mörka krafter med onda intentioner. Va? Alltså, det... Plötsligt sitter en sverigedemokrat och orerar fritt om folklighet som om man visste vad han pratade om. Alltså, det krävs ju mer än att ha druckit öl på Sweden Rock för att kunna beskrivas som folklig. Ja, men de andra två, alltså, de saknar helt och hållet förankring i folkdjupet. Alltså. Ta han Kronqvist, alltså, en tyckare från bombhögen skolad av värnpliktsnytt. Alltså, de klämt in Åsa Linderborg, alltså, som ett vänsteralibi där. Som, hennes största bedrift i karriären är att hon skrivit en stridsskrift med mig. Alltså. Det här är som att se ett valfri passage från Jökboet. Kanske rent av efter lobotomeringsscenen har varit. Hade Jönsson haft minsta ambition om att närma sig ämnet om folklighet med seriositet så hade han ju bjudit in en man av folket, alltså. Och vem är mer folklig än jag? Vem är mer folkkär än jag? Men det här struntar Jönsson i fullkomligt, alltså. Folkfesten är inställd. Han har kört över folkviljan. Det är budskapet för i afton, alltså. Det här, alltså, där människor av kött och blod bär runt sina hjärtan. Där bär den här kapitalistiska dödsängen Jönsson runt ett svart hål av förruttnelse och hat. Alltså, det han visar genom att inte bjuda mig in till studion. Kan det vara Postnord som har slarvat bort min inbjudan? Jag menar, detsamma hände under Nobelfesten. Jag blev aldrig inbjuden. Alltså, det här, jag tror att det här kan starta en revolution. Folk kommer att bli galna. Fair and balanced, det var förnuftets röst. Och jag vill passa på, kan jag få kameran här? Kära älskade Göran Greider, du har naturligtvis tillsammans med vår oppositionsledare Magdalena Andersson en stående inbjudan till programmet. Det är bara att ringa. Vår tid här är slut. Jag vänder mig nu till min panel. Tack så hemskt mycket för att ni har kommit. Tack Jimmy Åkesson för att du kom hit och var så bjussig på dig själv. Tack Åsa Linderborg. Patrik Kronqvist och P. Anders Linder. Tusen tack. Och ett stort tack till er där hemma. Vi hoppas att ni tittar, delar och har haft riktigt trevligt. Där har varit 100%. Tack för ikväll.